Vad kallas det när engelska fotbollsstjärnor förlorar oskulden? Premier League. Premier League. Vet du vad världens dummaste asiat heter? Something Wong. Är det nära ändå? Something Wong. Something Wong. Ja. Du är inne på rätt spår. Programmet görs i samarbete med SJ. Rulla på allt nu, Carl. Du, otroliga nyheter. Glenn är klar. Vi kan köra med honom, men vi måste göra det i Göteborg imorgon. Skämtar du? Kan han bara imorgon? Ja. Så kan du boka flyg direkt nu, eller? Men vi tar väl tåget i sånt fall? Okej, så här då. Vi gör det till en tävling då. Jag flyger, du tar tåget. Så ja, ser vi vem som är först till Glenn helt enkelt. Ska vi tävla? Ja, vi tävlar. Har du skämt? Knappt. Nej. Ska vi göra det till en tävling också? Man får bara skriva skämt under resan. Ja, visst. Och om Glenn vill köra med oss igen, då måste vi ju göra det. Det är klart vi ska. Ja. Vi gör så här nu. Vi ses utanför centralen imorgon bitti. Okej. Nu gör vi så. Visst. Ja, bra. Hej då. Hej. Approximately 10 hours later. Då står vi äntligen här framför Stockholms centralstation för att reda ut hur vi ska gå i utmaningen. Flyg versus tåg. Jag tror ju att flyget kommer gå snabbare. Alltså det är så bara upp och ner liksom. Så är man i goda glada i Göteborg. Jag ska ju nu alltså gå och sätta mig på ett tåg. Sjukhet. Fast du ska ta flyget så ska du åka tåg. Mycket byten. Oroar det dig eller? Och kostnader som springer iväg. Men vi får se hur det går helt enkelt. Jag tror jag vinner. Du tror väl att du vinner. Vi får se. Först till Glenn helt enkelt. Först till Glenn. Nu kör vi. Ja. Så där ja, då är man ju typ klar och gjort det. Nu är det bara att vänta tills man blir levererad till Göteborg. Undrar vad Niklas gör just nu. Jag fan. Fan. Så att om vi köper en biljett, hur löser du det då? Det är det billigare. Vad händer för någonting nu Niklas? Ah. Vad händer för någonting nu? Nej, det är inställt hela dagen. Det går inte att ta sig till flygplatsen som jag hade tänkt. Vi ska köpa en tågbiljett nu, för den kommer gälla som taxibiljett. Dumt! Fan! Vadå, vi måste åka nu ju. Va? Vi måste åka nu ju. Jo, det var en korrekt iakttagelse. För att vi alltså ska hinna till flyget så måste vi alltså gå och ta en taxi. Omgående! Han sitter där på sitt jävla tåg med Jonathan och tar en kall öl. Den vill ha. Nej, men. 49 riksdaler, det är ju som hittat. Så där då är det dags att börja arbeta lite. För jag har ju faktiskt fördelen att ha internet och lugn och ro. Och internet, den biten vet jag inte om Niklas har tänkt på faktiskt. Ja, nu är det stopp i tunneln här. Kanon. Gud. Aldrig missat ett flyg i hela mitt liv. Det vore så jävla tröttsamt att han gör det nu när jag ska tävla mot den där 110 kilo ister från Norrtälje. Jag är 6 mil från en flygplats öl just nu. Åh, du är så god och glad hela tiden. Nej, det är jag fan inte. Okej, Carl, alltså vi måste köra nu alltså. Tack. Vad skiljer människorna från djuren? Fan, Thomas, det är in. 145 spänn. Jag hittar på en stor flygplats med gravt synfel är inte det man önskar sin bästa vän egentligen, men det är kul. Ja, då var skämten faktiskt klara och jag kan bara koppla av. Jag tror faktiskt att jag ska passa på att ta en liten tupplur, välförtjänt sådan. Ja, nu har jag alltså fått in min kaffe här. Sen tänkte jag faktiskt börja jobba lite. Det kommer komma något skämt som är finsk touch. Det har jag börjat spana på det. Det är väldigt kul. Då kliver vi på bussen in till centrala Göteborg. Som vanligt kan ni se här, det är 5+-väder. Underbart att vara tillbaka på hemmaplan. Vi fick ta bil. Vi har flugit och nu sitter vi på en buss. Helt jävla makalöst. Så där, vi är framme i Göteborg. Den friska luften av tång, skaldjur och gammal äcklig hamn. Det gillar jag inte, men någon jag gillar, det är Glenn. Han ska vara någonstans och vänta på oss. Så att jag tänker att vi går in och letar efter honom och ser om vi är först eller inte.
Tjena Glenn. Tjena gubbe. Fan vad kul att du vill vara med. Gött att se dig. Ja, när ni kallar så kommer jag direkt. Det är, ja, det är så jävla roligt. Ja. Fint som fan. Har du ljushuvudet då? Ja, jag hade hoppats att han skulle vara här på ett sätt. Men vi har ju tävlat vem som kommer först hit. Men vad gör han då? Går han eller? Han tog flyget. Flyget till Göteborg? Ja. Är han helt god i Göteborg? Ja, jag vet inte vad jag tänker. Alltså, jag kommer bräcka dig och vara först en till. Hallå gubbar! Här är jag. Hallå Glenn. Tjena gubbar. Gott att se dig. Detsamma. Ja. Underbart. Äntligen är du här. Ja, jag får väl erkänna mig besegrad då helt enkelt. Hade du en trevlig resa hit? Nej, det var för jävligt. Aldrig med flyget. Var det försenat eller? Allt var förtjänat. Men ja, ska vi få mig på lite bättre humör då? Det ska vi tänka oss att göra nu. Ja, verkligen. Ja, nu kör vi. Nu kör vi. Vad skiljer människorna från djuren? De har fyra ben. Öresundsbron. Jo, den är också bra. Vad oväntat det var. Vad sa den ledsna prästen? I'm depressed! Gode gud! Ja. Depressed! Ja, det är kul. Vad kallas det när svärmor springer tjejmilen? Satmaran. Ja, det är faktiskt jävligt bra. Den är jävligt bra. Oavsett vad man tycker om sin svärmor så funkar det inte. Tur du fick in det. Lägger in en brasklapp. Livet för svärmor. Nej, det är ingen fara. Ska vi alla lägga in en brasklapp? Det är coolt. Ja. Vad heter Finlands bästa guide? Nej. Pekka. Det är svinbra. Peka. Ja, gud. Vad heter Spaniens fattigaste konstnär? Ja, det är inte riktigt. Aj, jag vet fan. Pablo Inkasso. Det var fan det bästa idag, tror jag. Simon Nordheim, bästa idag. Han har så många tavlor. Stackars jävla. Ja. Vad sa det den göteborgska fiskaren som gillar att äta husdjur? Kattigat! Ja. Jävla kattätare alltså. Den missen har man ju inte gjort. Ja, i och med att jag flög och allt sket sig så har inte jag några fler skämt nu. Har du det? Nej. Vilken tur att jag hade massa tid att jobba på det. Mm. Vill du ha några skämt av mig? Har du? Ja, jag har... Du kan få ta det pappret. Okej. Okay. Ja. Kan du läsa vad som står där? Det kan jag göra. Ja. Då kör vi vidare. Ja, bra. Mm. Har ni tänkt på det? Varför heter det homoroider? Och inte aja baja. Nej, jag håller med dig. Det är fan så mycket enklare. Rätt in på apoteket. Vad gör man mot aja baja? Ja, ja. Nu fattar jag alla jävla direkt för andra. Hemoröjd, men fan kom på det. Nej, den var klart godkänd. Ja, okay. Vad säger en trollkarl i orten? Simsalabalabim! Simsalabalabim! Ja. Ja, jag vet. Det är, de är alltid roliga på något sätt. Orten skämt! Bra genre! Ja. Varför blir värmländska kafébiträden så pilska när de serverar Earl Grey? Det är winner te. Det är winner te. Ja, det är skitbra. Det är mycket bra, mycket bra. Det är svinkul faktiskt. Och till och med dialekten sände också. Jag vet inte hur det är rinner te. Är det värmländska bättre än göteborgska kanske? Säger ingenting.
Ja, skitbra. Jag tycker det var skitbra. Ja. Vilket var den tålmodige bordellmammans livsmotto? Hynda långsamt! Det är skitbra ju! Den var rätt okej också. Okej, den här är också en sån lite lång. Mm. Lite längre. Vad är likheten mellan ett ultraljud i vecka 12 och när en väldigt synskadad person står framför spegeln? Den får jag. Det är ingen som ingen tänker. Det är 80% chans att man inte ser könet. Den är svår att komma ihåg. Ja, men det är lugnt. Du ska få jag får pappret sen då, bra. Tack. Tack. Man mår ju bra för fan när han håller på så här. Herrejävlar, det är ju grymt. Sådär ja, det var allt för den här gången. Man känner sig typ mörbuntad. Ja, det var otroligt. Tack så mycket Glenn för att du var med återigen. Ja, jag har ont i magen alltså. Jag skattar sig på att pissa ner mig. Så att, jag är gärna med, det är bara ringa. Ja, men du är så jävla poppis här så vi bokar in dig någon gång i framtiden igen. Man mår ju bra hela tiden. Man bara skrattar och mår jävligt bra. Ja, det är underbart ändå. Ja, fint är det. Om ni gillar det vi gör så ge oss en tumme upp på det här klippet. Det är ju ert sätt att visa vad ni tycker om kanalen. Prenumerera gärna på kanalen Newplay också så får ni veta när vi säljer till med mer dårskap framöver. Ja, men ska vi dra? Ja. Tack för idag. Ha det gott. Hej, ciao.